tillbaka, men han ville fortsätta framåt. Här, vi tar den andra dörren. Det här, mina cast skills är verkligen inte top notch. Sådär. Fast man kanske inte kan tända eld på dynamit bara genom att värma den. Jag kanske får lov att göra... Nej. Jaha, men då kom du ut där. Det var ju inte meningen. Men, hallå. Ja. Tips mottagits tacksamt. För om jag gräver här så dör jag väl. Japp, det gjorde jag. Jag var bara tvungen att dubbelkolla. Och jag kan inte liksom... Vänta, där finns det ju någonting. Nej, men det var någon collectible. Men om jag gör så här då, kanske? Aha! Och sen gör vi så här. Men jag höll ju in knappen. Så där. Det känns som väldigt så osäkra sätt att rädda folk. Bara, men vi spränger massa grejer så kommer den personen ut säkerligen helt oskadd. Men det är väl krig. Man improviserar bäst man kan. Så. Men vadå? Det var en person som sa åt mig att jag fick inte göra någonting. Ja, men vänta, jag kanske ska sätta den här. Det förklarar ju saken. Oj, jag sprängde hunden. Sorry. Det var inte meningen. Där är någon som behöver hjälp. Och där hittar du någonting. Då går vi in här. Måste grävas neråt. Och titta lilla fågeln. Känns tryggt. Vi går åt det hållet. Så många problem som löses av att jag firar vapen i riktning mot hunden och försöker spelet säga något. Ja, jag tänker mig att det kanske är lite som så här
Okej, det här är en väldigt obskyr filmreferens. Det finns en film som heter True Lies från kanske typ 91 eller 93 eller någonting. James Cameron. Innan Titanic i vilket fall. När han gick igenom, han gjorde den när han gick igenom typ kanske sin andra skilsmässa eller någonting. Och den är så fylld av kvinnohat. Och den har så här bland annat citatet som är ett fantastiskt citat som är typ så här: ah, women can't live with them, can't kill them. Vilket är, jag vet inte, hela filmen bara talar väldigt mycket av att han var lite arg på sin fru då och uttrycker det genom sin film typ. Sen så är det en väldigt dålig men rolig film på samma sätt. Okej, så nu blev vi kompisar. Jag ska inte slå med spaden då. Utfall att. Jag vill prova. Kom hit. Alltså det är en så här sjukt problematisk film. Nej, jag kunde inte slå med spaden. Som jag inte rekommenderar om man inte typ känner för att se någonting med typ all distans i hela världen. Det finns en terrororganisation med den. Som heter... Det mest generiska namnet för en terrororganisation i en amerikansk film. Den heter Crimson Jihad. Så bara, det är ju väldigt, väldigt roligt. Arnold Schwarzenegger spelar hemlig agent. Jag tror att hans agentfirma skit heter typ Omega Sector eller något sånt där. Allting bara såhär... Och vad heter hon? Jamie Lee Curtis heter hon. Spelar hans fru i och hon tror ju att han typ jobbar på någon tråkig affär och så här. Ja, hon är väldigt uttråkad och typ ska egentligen inleda, alltså den här filmen är så full av olika plots så det är helt sjukt. Det är en väldigt rimlig och nyanserad PK-film. Den är så fruktansvärt dålig. Men på något sätt charmig i att den är så fruktansvärt hemsk. Hon är väldigt uttråkad fru och typ vill inleda en affär med en snubbe som låtsas vara hemlig agent. Men det är han inte. Och Arnold är en svartsjuk man som kommer på det här. Och... bara såhär, ja men tar in henne på förhör och typ såhär plågar henne på olika sätt och så tänker han såhär, ja men det är väl bäst att jag roar min fru nu när hon verkligen vill uppleva hemliga agentlivet. Så då skickar ut henne på ett fejkat hemligt uppdrag som slutar med att hon ska förföra en någon så här jävla uppsatt, antagligen rysk boss eller någonting. Så hon utför en striptease för honom. Bara att det är hennes man, alltså Arnold själv, som är den som tittar på i skuggorna. Och mitt under den här stripteasen så ramlar Jamie Lee Curtis omedvetet. Och de behöll det i filmen för att de tyckte det var roligt. Alltså så här, filmen är helt fruktansvärt dålig på så många sätt. Men den är också så dålig på ett roligt sätt, typ. Jag vet inte. Men det är lite så här, det är en väldigt OPK-film som sagt. Så jag skulle kanske inte så här rekommendera den ur den aspekten. Okej, nu har vi lite dynamit här. Jag ska släppa Crimson Jihad. Det ska väl sägas också att Crimson Jihad beväpnar sig med AK-47, men det har vi kanske redan fattat för det här laget. Alla terroristers favoritvapen. Mm-hmm. Nu känner jag mig förvirrad igen. Vart? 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 Vart?
Nej, okej. Det är någonting här nere som jag missat alltså. Men jag vet inte, jag tycker om att se, så här, du är där ett extremt exempel på en dålig film, men jag tycker om att se ganska dåliga filmer och sen så typ så här fälla cyniska kommentarer under den. Så det har sitt värde på något sätt. Där är ju den nyckelgrejen som jag behöver för att driva på igång nästa grej. Vart hamnar du nu någonstans? Är det här nere kanske? Ja. Okej, så jag har dessa flaskor. Men vadå, skulle jag möjligtvis kunna pricka spaken? Okej, det var ju rätt bra siktat. Ja, precis. Det kräver ganska mycket energi att distansera sig från sånt här skit. Så man ska verkligen vara på rätt humör. Men det är också så här, det är lite så här, när man ser en actionfilm med Arnold så vet man lite vad man kommer att få. På gott och ont. Och liksom, ja. Jag kan inte rekommendera er att se den. Men ni får precis det jag säger att ni kommer att få liksom. Det är en Arnold-film i dess rätta bemärkelse. Och inte så här typ så här, det han gör nu för tiden som är någon så här typ postironisk actionfilm. Där han alltid ska vara så här ironisk actionhjälte, utan han liksom på den här tiden så gjorde han det ju mer eller mindre seriöst, vilket var mycket roligare för att då kan man skratta åt det. Men hund, kom hit. Var tog den vägen? Den var ju bakom mig precis. Där. Ge mig den. Men jag vet inte, alltså så här, typ en Arnold-film kan jag se på mycket mer distans än, jag vet inte, Shia LaBeouf i Transformers liksom, för det är ju bara genuint tråkigt och dåligt på ett helt annat sätt. Undrar hur många nivåer ironisk metahumor det tänkte vara i typ The Last Action Hero. Ja, alltså den är ju väldigt dålig. Alltså han gjorde ju några så här ironiska actionfilmer på den tiden också. Men jag vet inte, typ så här, jag tänker mig så här, jag har inte sett den, men typ The Expendables och sånt som går nu känns så jävla postironiskt på något sätt, att det ska vara liksom så här, det är typ på något sätt ett steg längre än The Last Action Hero, bara vi är för gamla, men vi driver om att vi är för gamla och bla bla bla. Dock har jag nog hört någonting om Expendables 3, vilket jag tyckte var, alltså så här, tydligen så ska det finnas en subplot som är att Arnold har ihop det med Jet Li. Jag tyckte det var ändå så här hyfsat progressivt för att vara The Expendables 3 liksom. Jag har inte sett någon av dem, men typ så här att det antyds väldigt kraftigt och att de som har gjort filmen har gått ut och sagt att så här, oj, vad gjorde jag nu? Att det är så det är tänkt typ. Nej, det är ju min gamla kompis. Tror jag. Kanske inte. Känns som att väldigt många dog nu. French officers were proud of the heavy losses inflicted on the enemy. Camille, full of anger, refused to be decorated for what he considered to be a cowardly act. Camille and Freddy were, however, happy to have saved Anna's father from Baron von Dorf's clutches. His scientific Baron von Dork no longer be used to make weapons of war. Good news being few and far between, they wanted to savor this moment. But Anna had frightening news. Carl had been killed while trying Nej. To escape the POW camp. Upon hearing of his death, Emil became sickened with grief.